Hälsa oss och välkomna till en video. I den här videon ska vi spela FIFA 20 Footien. När jag spelar in detta är det måndag och Icons Hopes har ju kommit. Jag faktiskt gick igenom detta igår lite bara för mig själv. Jag spelade inte in någonting. För jag har varit bortrest hela helgen och hjälpt på min släkt i Växjö. Och ifall det är någon som bor någon, ifall det är någon som bor i Växjö, kommentera där nere, får ni en like och en hjärta på kommentaren. Det blir perfekt. Men Icons Hopes har kommit. Och jag var faktiskt inne igår och spelade en offline match här, en skolbetsmatch för att försöka få han här Batmas. Nu spelar jag bara en match med en 83 rated trupp, vilket min trupp är, tror jag. Och sen finns det massa sådana här som vi ska ta och fixa och klara av nu i oktober, första säsongen. Och sen kommer det ju 12 nya sådana i december också, i andra säsongen, vad jag fattat det rätt som. Så nu är det hälften och alla de här iconswapsen som man kan få. Sen kan man få hälften i december i den nya säsongen, eller battle passet, eller vad man nu vill säga. Men jag öppnar mina squadbattlesbelöningar. Jag spelar en match som var den igår då. Och jag kom till brons 3 eller något. Jag bara öppnade packsen direkt, jag fick ingenting. Så jag precis gjorde det och här är ju vårt lag. Jag spelar lite med dem, jag har inte spelat alls mycket. Det är 3 matcher och 3 matcher med de flesta nya. Jag känner att Doherty är helt okej. Jag kommer inte säga någon i dagens video. Vi ska testa av dem lite mer. Och jag tänker typ, jag skulle typ vilja göra någon slags Road to Glory, vilket är lite mer avsnitt där jag, alltså inte det, men Road to Glory, vad ska jag förklara? Det är, vi gör mer uppgraderingar. Ni får verkligen hänga med på mitt ultimate team typ. Jag tror det kan bli nice ifall ni vill se en liten Road to Glory. Där, alltså jag är inte bra på spelet. Alltså typ Road to, nu kanske är Road to Division. Alltså nu kanske jag gör en sån här Road to Division 5 typ. Eller Road to Guld 3 i Weekend League eller någonting. Jag tror inte jag kommer det, men alltså någonting sånt. Men vi har även ett sånt här sällsynt guldpaket. Det är ju inte 50k-pack som jag sa när jag packade Ramos. Det är ett 25k-pack, eller om det är 20k-pack, jag vet faktiskt inte. Vi öppnar det, förväntar oss ingenting. Jag tror jag vet. Vi får en border i alla fall. Nej, jag ska bara, det var inte alls en border. Alltså, jag tänker att jag ser när de här uppe i taket kommer upp, ser jag om det är en border eller inte. Men de här som fladdrar jättemycket, jag tänker att när de fladdrar så här mycket så är det en walkout. Jag tänker nog helt fel. Men laget levererar verkligen. Det känns bra. De jag tvekar på är ju Sissoko typ. Han känns inte som stälsen han har. Jag tycker nästan Ndombele var bättre för mig. Men jag har bara gått 3 matcher så jag har inget att säga. Backlinjen känns magisk, i alla fall mittbackarna kommer att fortsätta med dem. Och anfallet, mallen har ju gått upp. Jag vet inte vilka jag gick upp under helgen. Senast jag kollade var fredag. Han är ju på 60k ungefär. Så vi kan sälja av honom och få ganska mycket coins. Så vi får se vad som händer med det. Jag tycker vi kollar vad det finns för lite SPCs. Vi har inte varit inne här på några dagar. Vi har ju Pishik, han vet ju faktiskt att han kom. Han har ju typ mer in-game stats än Kevin De Bruyne i form, såg jag på Instagram. Men han ser väl helt okej ut. Inget jag kommer göra, kommer inte använda mig av han. Men ja, alltså ganska bra stats faktiskt. Alltså det är väl skotten som inte är bra, annars är det sjukt högerback. Sen har vi Josef Martinez, alla ni vet att de här finns. Och även Aubameyang kom. Jag vet faktiskt inte vad han kostar. Jag såg han igår bara 87, 85, 85, 87. Och jag ska faktiskt kolla upp. Den kostar ju minst typ 1 miljon. Nej, 443 000. Jag hade haft råd med. Jag kan ha råd med den om jag säljer allt jag har. Men nej. Alltså inte, jag vill inte lägga alla mina pengar på Aubameyang. Dock är det sick-kort. Men nej, nej. Nyckel matcher kanske vi gör idag. Eller gör det off-cam och visar i nästa video. Äkta legendarer får vi se. Och sen Didier Drogba finns ju. Han är väl den svåraste att få. 23 kort, då ska man väl typ ha alla. Jag kommer väl typ gå på, vi går längst bak här. Jag kommer ju först, alltså om jag inte spelar jättemycket, jag kommer gå på Smigel då. Men och Kortsja hade jag tyckt var nice ändå. Han har inte jättebra stats. Mailands 5-star skills. Det är väl uthålligheten jag inte gillar. Annars skulle jag typ gå på nästa, ser det bra ut. Eller typ Crespo skulle jag faktiskt, nej. Jag tror jag skulle gå på Crespo faktiskt. Crespo om det går dåligt, jag inte får alls många. Annars vet jag inte, Ballack ser bra ut. Crespo, Roy Keane. Rivaldo är inte jättegod fan av Two-star Weakfoot. Wrighty är faktiskt riktigt nice. Dock han Three-star Weakfoot. Men det är Arsenal legend liksom. Ferdinand är också nice. Men det finns många bra. Sanetti eller Sanchez hade varit sjuk. Undrar om han har Kenny Dalglish finns. Nej, det gjorde han inte. Men han är också sjuk. Jag tänker att vi bara ska hoppa in i en match i dagens video igen.
bara få spela lite. Ni får se det liksom. Testa vårt lag och lite så. Ni ser vårt färdighetspoäng där. Vi kommer snart gå upp om vi bara spelar bra nu i några matcher. Så satsar vi på att komma upp i lite... vad säger man? Komma upp i några divisioner. Vi hoppar in i en match. Jag har faktiskt inte värmt upp någonting. Jag spelar in detta på morgonen och så. Sen kanske vi har en SPC. Det här blir typ som en liten Road to Glory avsnitt. Och jag kommer typ ta och börja med det. Jag känner att det blir typ kul. Jag hade det lite förra året. Att jag inte i varje video så här gör sjukaste SPC och öppnar packs. För att det ska bli intressant liksom. Vi ser hans lag här. Decent Serie A-lag med inform Verratti där på höger mitten. Helt okej. Vi startar igång det här, jag är verkligen inte värmt upp. Så jag är inte jättebra skulle jag inte säga. Men vi försöker spela bra. Sådär. Proms. Snyggt det här. Bra Wijnaldum. Väl på mallen. Kom igen mallen. Och vad jag har snyggt. Wijnaldum. Och vi får ett avslut och det är 1-0. Efter 3 minuter. Vi håller, alltså det är typ så jag vill spela. Håller i bollen genom att trycka på L1. Ta det liksom lugnt. Det kanske är fegt eller jag vet inte. Men jag tycker det är nice. Och sen gör jag lite goda skills och lite sådär. I alla fall 1-0 med Wijnaldum. Han är faktiskt riktigt bra. Han tvekar jag inte på. Han är värd 30 000. Absolut. Det är ju Sissoko som inte är... Alltså... Nej, han är inte värd 50 000 när jag har spelat med han än så länge. Bra försvar. Lägg Leto och Laporte. Alltså, Laporte är lite trög, men försvaret är sjukt på dem. Alltså, jag är riktigt nöjd med mina två mittbackar. De är väl de sista jag kommer uppredera. Vad snyggt om mallen! Och jag skulle skjuta tidigare. Den finten, den var riktigt snygg alltså. Ni kan även skriva vad ni vill se för FIFA-videos. Vill ni se Road to Glory? Vill ni se att du reagerar på era lag? Det hade varit kul. Eller lite andra, kanske karriärläge eller vad som helst. Skriv i kommentarerna. Så får vi se vad det blir i framtiden. Men Road to Glory hade varit kul. Någon video någon gång i veckan kanske så här reagerar på era lag. Så det hade varit trevligt. Det hade det faktiskt. Bra, så går du håller. Snyggt där av CSK. Wijnaldum. Bra Lenglet. Känner att han börjar komma igång han lite också. Han var lite trög i de första matcherna. Men han börjar bli bättre. Frispark domaren, tack så mycket. Han börjar få flow i sitt spel. Jag gillar att säga det, jag vill ha flow i mitt spel. Annars spelar jag inte bra. Silva vinner tillbaka bollen. Silva är också någon jag tvekar på. Han är helt okej. Och om han hade gjort mål där hade det varit lite konstigt att jag sa det. Men det är väl det att han är trög. Men hans passningar och dribblingar, de är fina alltså. Firpo på kanten. Faktiskt förvånansvärt. Helt okej. Förvånansvärt helt okej igen. Kommer inlägget där. Både Paj som inte nickar in den. Och vad snyggt spel. Jag vet inte vad jag ska göra med Wijnaldum där. Jag kommer fri. Sen, jag vill inte bara springa. Han är inte den snabbaste och han har inte skillsen liksom. Eller han har ju 4-star. Men han är inte en striker eller vad man säger. Så det är vissa lägen där vi har känt vad jag ska göra. CSK gör det bra. Han kanske är värd 50k. Det är det att jag får spela typ 10 matcher man får se. Men ja. Vi kommer fri igen. Vi går ut med målvakten. Och Areola gör det bra. Det där var nära. Vi och Areola, det var bra att jag kom ut den mål, annars hade det varit mål. Men jag slarvar mig i försvaret igen. Jag får börja fokusera. Herregud, vilket dåligt försvar. Jag trodde det var John Terry som kom där. Och det var det tyvärr inte, för John Terry är en fin kille. Oh. Håll djupet, Lengleten ska du ha. Bra Laporte. Vänta, va? Areola menar. Det där var sinnes. Vem var den som tog den? Okej, jag trodde det var första halvlek. Det där var dock sinnes att han tog den. Okej, han får hörna igen. Halvleken skulle ju precis... Den skulle ju varit slut, men... Okej, kolla då om vi lägger hörna. Kom igen, bara få iväg den så första halvlek är över. Kom igen. Bra. Okej, första halvlek. Vi har bra spel de första 10 minuterna. Sen går det väl neråt. Han har det mesta förutom bollinnehavet och målet.
Ja. Men vi får bara fortsätta och försöka kriga och ta en vinst. Eller vi måste ju ta en vinst för att vi vill ju bli uppflyttade liksom. Malen med bollen. Men alltså om försvaret är mycket tätare och spelar och jag håller koll på mina spelare i försvaret, då kommer vi vinna nät här. Så kan jag ju säga. Men vi har ju anfallet. Han spelar snart, smart menar jag. Och det är mål. Alltså mitt försvar är riktigt kast. Okej, jag kommer inte prata någonting nu. Kom igen. Bra där. Han kan inte hitta den passningen. Det är så. Åh, vad tur att missa. Han får igenom den ändå. Något sätt på mitt försvar. Jag vet inte hur, men han lyckas. Och det gillar inte jag. Åh, vad snyggt spel. Malen, visa din pace. Kom igen, du har detta. Alltså, jag springer för långt med mina spelare. Jag hade ju kunnat sweata där också. Nej, jag får öva. Det är mycket jag ska öva på, men jag får bli bättre helt enkelt. CCK hjälper till i försvaret. Bra, CCK. Okej, kom igen nu. Vi vill ju så gärna ha minst. Var det paj? Aj, men. Det blir alltid så typ när jag ska göra skottfinten så råkar jag liksom inte göra skottfinten. Och då skjuter han iväg bollen. Bra, Laporte. Får iväg den på rätt sätt dock. Domaren. Kom igen, kom igen. Bra, Laporte. Okej. Bra, Laporte. Han är stabil i verkligheten alltså. Ja, kom igen. Malen med din pace. Spela ut den på proms. Proms säger man inte heller så mycket av i matcherna. Kanske, alltså jag vet inte om 4-4-2 tar inte med anfallet typ. Eller alltså, jag vet inte. Vi tappade bollen där, det var inte så ju. Men ja, jag får fixa lite taktiker. Och det får bli nice. Kom igen, Firpo. Bra, Firpo. Firpo, han är en fin kille faktiskt. IRL också, ja. Var inte han typ från något annat land förra FIFA? Typ något i Afrika. Typ Kenya eller något sånt. Jag har ingen aning. Ja då, vilken passning. Bra, Alex Treira. Ja men skjut då. Eller Alex Teixeira, jag vet inte vad han heter. Vi kallar han Alex, det blir perfekt. Bra, CSGO. Åh, alltså jag måste få in den. Jag avslutar för sent. Det måste vi, ja, nej. Det är mycket som inte är fulländat i mitt spel. Aj, aj. Åh, vad snyggt. Av Shizuko. Åh, han bränner den. Det är han där Alex Teixeira. Han bränner den. Vilken passning av Shizuko. Jag är ändå nöjd liksom av passningen kan man säga. Oj, oj, oj. Ja, nej, skjut då. Ja, du skojar. Och matchen är över. Den ska ju gå in i mål. Ja, det är segt alltså. Okej, vi tar en oavgjort match. Vi får ett oavgjort resultat. 1-1. Jag kommer nog spela en till match. Men just nu så måste jag gå på utvecklingssamtal. Så vi ses om typ en timme när jag vart där. Så kör vi en till match. Ja, jag ska faktiskt på utvecklingssamtal. Ja. Så, jag kom precis hem från utvecklingssamtalet. Vi ska spela en till match. Vi hoppar in i matchen just nu liksom. Vi har ett decent Bundesliga-lag. Han har ganska bra spelare, Thiago, Havertz, Sancho, Perisic. Det är ett lag jag skulle använda mig av om jag hade Bundesliga, helt klart. Men utvecklingssamtalet gick bra ifall någon vill veta det. Eller vad, vi hoppar in i matchen, kom igen nu. Det blev ju oavgjort 1-1 förra matchen, tror jag. Ja, det blev det. Vi vill ha en god vinst nu. CSKA var ju riktigt bra förra matchen. Vi bara justerade mina höller där. Han var god att spela med. Bättre än vad var när jag spelade off-cam under fredagen och torsdagen. Verkligen. Den här finten. Oj, oj. Lost Benny Boy heter han. Bra där. Han kommer inte förbi. Okej, Lost Benny Boy. Han kanske inte är tysk ändå. Han kan vara tysk. Tyskarna kan ju ändå engelska. Jag spelar på Wijnaldum. Hitta Malen.
Snyggt. Bra på mallen. Visa pacen. Ja, visa pacen. Och det är snyggt och det är ett väldigt bra avslut. Och vi har 1-0. Mallen gör det. Mallen, han är ju bra. Nu kommer vi till Donnel Mallen. Om ni kommer ihåg förra videon. Eller om det var förra, jag kan inte uttala det. Donnel. Lite oklar faktiskt. Hitta proms. Det är någon som är skadad i hans backlinje. Det är synd för... Åh, vilken passning! Det var inte offside. Det där var en väldigt bra passning. Ska jag säga alltså. Okej, första halvlek har snart gått. Vi har haft helt okej spel. Försvaret är väl det som inte är på topp. Han kommer ju förbi där. Det är det jag menar. Försvaret är inte det bästa. Men den gled får i världen. Bra. Vi där ute på kanten. Bra. Proms. Bra. Pace. Ja, det är nära att han får det. Jag skulle passa in till Wijnaldum på mitten istället. Ja. Det är vissa sådana små justeringar får... Jag får börja kämpa på dem istället. Bra. Upp Silva. Alltså, jag trodde att han bytte spelare så jag kunde komma förbi. Men det gjorde jag inte. Bra Laporte. Kanske var läggligt. Nej, det var Laporte. Bra försvar. Åh, vad bra. Proms. Åh, vad fint. Quincy Proms med slut. Eller vad säger man? Med extra tiden på halvleken. Lägger in 2-0. Det var fint faktiskt. Jag gillar skottfinten han gjorde. Lakroketan. Allting. Jag kanske inte ens gjorde skottfinten eller lakroketa. Det var fint. Once the world, Quincy Proms levererar. Och han kommer förbi Memphis. Depay. Åh, jadå! Han krigar sig förbi. Daniel Mahlen. Och han gör 3-0. Eller, ja. Daniel Mahlen krigar sig förbi. Det är så jag vill säga. Pacen bara trycker iväg den aggressivt. Bra aggressiviteten. Ja. Den är bra alltså. Hos Alonso förra året. Han var väldigt bra. Och det är snyggt. Ja, det ska han ha. Jag har babblat mycket. Jag fokuserar inte alls. Det är ändå 2 minuter kvar. Men... Ja, det var snyggt av honom. Snyggt inlägg av Sancho. Det är... Oh. Ja, vi lyckades ju inte med att hålla nollan i alla fall. Men vi tar ju en vinst. Annars så raderar jag min YouTube-kanal om vi inte vinner den här matchen. Uff, det hade varit tufft alltså. Aj. Nu får vi se till att vinna. Nej, han får inte göra mål. Bra Laporte. Nej, sluta. Ja, bra. Okej, han kan inte vinna nu. Det är typ 2 sekunder kvar. Vi tar en vinst. 3-1. Ändå bra. Hade varit lite missnöjd att vi inte vann. Skit i. Du vet, det är pacen. Kolla där. Tack. Kolla där. Ta. Han kollar bakom sig. Där. Där kollar ta och tänker bara. Oh shit. Han kommer förbi och lägger ett avslut. Det är väldigt fint. Och med det fina avslutet så tackar jag för att ni kollade på denna video. Glöm inte att prenumerera och likea. Och ja, det är det ni ska göra. Hej då!